God dag. Ja, får jag lov att presentera min hustru Corinne? Hjärtligt välkommen. Välkommen. Min mor, grevinna von Merkens. Min bror Ernst. Gläder mig. Det gläder mig. Här är arkivarie Lindhorst. Så roligt att möta er. Jag är en av era varmaste beundrare. Ja, och detta är kurator Herbrandt. Angenämt. Ja, det har vi stråkat förut. Vill ni ha en drink? Det skulle vara en stämning av det. Hur länge har ni varit här egentligen? Ja. Vad är det då? Jag trodde ni hade bott här flera månader. Jag tycker vi har hört talas om er så länge. Tiden går ju så fort. Tänk så roligt att ni ville komma. Tänk en sån jävla tiger. Men hon är billig förstås. Och min bror har inte råd till bättre. Jag blir observerat orsaken till att det softa blir så illa serverad. Förresten är mycket. Tycker ni om resor? Jag älskar att resa. Det finns ingenting så stimulerande. Alma är ett ovanligt och vackert namn. Ja, familjen är fullkomligt oförmögna att känna aggression. Och jag är en viss byråkratisk hämndlystnad. Här är vi vana vid förödmjukelse. Det lär vara en njutning att bli förödmjukad. En av hugghänderna i behåll. Jag vill ju mena bli en. Jag köpte en tavla av en känd konstnär på den tiden. Jag har inga kommentarer med Ernst. Och så hängde jag tavlan upp och ner i min salong och så bjöd det hem konstnären tillsammans med en massa trevliga människor som förstod sig på ett gott skämt. Så vi skrattade den gången. Gud vad vi skrattade. Vad säger ni, herr konstnär? Var det inte ett roligt skämt? Såren äras aldrig varet och för inte att flöda. Infektionen är konstant. Själv är det snabbare eller långsammare mot slutet. Det är hjärtats motståndskraft som avgör. Jag mavrar oavlåtligt. Jag reser världen runt och frågar specialister. Ibland stannar det av. Som nu i sommar. Men sen börjar det igen. Min man säger att det är själsligt. Att det började när vi förlorade våra pengar. När jag försnillade familjens pengar. Jag är den skyldige. Min oredlighet. Varför sitter Lindhorst här i vårt bord? Han kan inte sälja och komma härifrån. Min skuld. Allt detta lidande. Min skuld. Och då skrek jag, era mediciner är åt helvete. Det går inte över. Det går aldrig över. Ni måste operera bort det där eller skära av det. Nej, jag är ju en gammal kärring. Det finns väl en gräns. Då flinade han, den där professorn. Och sa, nej, fru grevinna, någon gräns har jag då aldrig hört talas om. Ja, vi har barn. 2 pojkar. Jag är inte här. Nej, de lever hos en onkel. Ja, det är visst bekant att det lever förresten. Ni känner visst Veronica Fågler. Mycket väl efter vad jag har hört sägas. En oerhört vacker kvinna. Veronica Fågler, en charmant kvinna. Har ni träffat henne? Verkligen mycket charmant. Ett sånt hat som i de ögonen. Det kan inte säga. Ja, jag kan inte säga. Jaha, då dricker vi kaffe till biblioteket. Du var det då? Jo, hon vägade inständigt.